Andrew, vad gör du? Andrew, vad gör du? Nej. Nej, nej, ge henne. Okej, varsågod. Lite mat kan jag få? Okej, inte mycket. Vänta, så. Nej, så sluta Andrew. Du har mera. Du har inte så mycket. Okej, men du glömmer bort dina barn. Kolla. Var är Alex och Marina? Vad vill du säga? Vill du säga någonting? Ta allting. Ingen fara, hon är för liten. Hur mycket? Hon är 3 år. Hon är för liten. No, hon är 3 år så. Andy är också 3 år. Nam, nam, nam,